Olsson. Är det verkligen den riktiga Kurt Olsson? Jajamän, här var det Olsson. Olsson hela dagen. Just det, nu är han tillbaka, Kurt Olsson. Utan damorkester, men med två döttrar på halsen. Mm, vad gott det luktar när drickan kom i pannan. Följ med hem till Olssons, lördag klockan 20 i ettan. Jag lever!